Report B. Dalgatan 1 eller Torsgatan 10? Står det ingenting om vad det betyder. Gå upp till 7. Mycket fin hiss. Jag tror det här är en gammal ASEA-hiss. Den är moderniserad av Kone. Ganska nyligen. Gå ner igen till 2. Då öppnar den trasig. Funkar den sån här gissan?